Brynäs mot Mora i Hockeyallsvenskan härifrån Monitor ERP Arena. Känner mycket varmt välkomna. Brynäs i svart. Pucken här i Gävle, en av sex matcher från Hockeyallsvenskan. Tärnström släpper i rätt läge, det är Kvist. Och skottet i mål! Den här ännu mycket unga Hockeyallsvenska säsongen, plus i kanten förstås till Oskar Kvist som peggar upp för Brynäs-veteranen. Kvist driver på mål. Det är Tärnström som skickar vidare. Båda två involverade i Bertilssons ledningsmål. Och utrymme för Kasper Larsen i mål! Och det är nya backmål i Gävle. Danmark. Pekar i Hockeyallsvenskan vid det här laget. Rödin håller i, släpper för Wessel. Och nya avslut, retur Ljunggren och pucken i mål. Wessel och Rödin samarbetar. Det kommer ett skott från Bertilsson. Och Wessel påpassligt framme på returen. Petrus. På backplats. Persson här som ju har ett lysande handledsskott. Och det talar nu Mora har reducerat. Den senaste säsongen, ja, hans facit vad gäller just mål. De fyra senaste säsongerna är 24-25. Bertilsson på väg in i spel för hemmalaget. Och nu går Mora bort sig på ganska bred front. Lindstein. Här kommer passningen, här kommer målet, Oskar Kvist. För Lavainen förstås, och Ignacev i mål ska ju inte lastas för det här. Finländerna har kommit in och spelat bra här i andra perioden och någonstans gett sitt lag chansen. Oliver Tärnström. Och utrymme för Blomqvist. Här kommer passningen och här kommer 5-1. Mycket kort efter timeouten. Då kom 3-0 och här kommer 5-1. Blomqvist till Kvist. Låt om utrymme för Johannes Kinnvall som spelar elegant. Och pucken i mål till slut. De söker en styrning. Kelleher dukar upp för just Johannes Kinnvall och Anton Rudin. Där pucken skickligt, letar, tar hjälp av Kelleher. Stöffling jagar. Kelleher till Wessel och 7-1. Wessel är precis som Kvist tvåmålsskytt. Brynäs besegrar Mora. Tredje segern i Hockeyallsvenskan på lika många försök. Vinner första och sista perioden 3-0 och däremellan ett lika.